Vad har den svenska skogen med plast att göra? Jo, träfiber kan användas till plast för att förstärka materialet, som då brukar kallas för biokomposit. I ett annat fall så kanske vi blandar in kimrök, det vill säga kol, i plasten och gör det elektriskt ledande. Och då kan man använda olika antistatiska applikationer. Det här är bara två exempel som visar att plast inte bara är plast, utan ett väldigt stort område. Men för att göra det lite mer levande så ska jag göra en materialutvecklingsresa där ni får se hur ett nytt material blir till. Grundprincipen för materialutveckling är densamma vare sig det handlar om en biokomposit, ett elektriskt ledande material eller vad det nu må vara. Själva materialutvecklingen börjar ofta med en idé eller så är det nya behov och krav på en befintlig produkt. De här kraven, det är inte bara tekniska utan kan likväl vara ekonomiska eller miljömässiga. Lösningen, ja då kan det vara ett nytt material eller ett modifierat material. Med det här som bakgrund så tar vi fram principiella materiallösningar och förslag på recepturer med olika polymerer och tillsatser. Plast består inte bara av själva polymeren utan även av olika additiv och tillsatser som färgpigment, stabilisatorer eller kimrök. För att ge ytterligare olika egenskaper till plastmaterialet så använder man olika fyllmedel som till exempel krita, glasfiber eller naturfiber. Som ni förstår så måste dessa ingredienser blandas och till vår hjälp har vi en dubbelskruvsextruder. Den smälter plasten och dess roterande skruvar blandar in fyllmedel och additiv. Ut kommer det nya materialet i form av strängar. De här kyls i vattenbad och i luft för att sedan hackas upp till nya granulat. De här granulaten är sedan redo för till exempel en provkörning hos en formsprutare eller hos en extruderare. Vanligast är dock att vi tar de här granulaten och formsprutar provstavar eller provplattor. De här använder vi sedan för att göra olika typer av provningar eller analyser för att se att vi verkligen fått de egenskaper som vi önskade. Formsprutan består i princip av två delar. En cylinder och en form, eller verktyg som vi säger. Cylindern har som uppgift att smälta plasten och spruta in det i verktyget. När plasten har stelnat så stöts detaljen ut och får svalna. Så gott som alla plastdetaljer måste ju hålla när de används. Och därför gör vi olika mekaniska prov som dragprov eller slagprov. I våra labb har vi tillgång till en mängd olika analysutrustningar för fortsatta studier av materialet. Här ser vi till exempel en termisk analys för att se att vi har rätt mängd fyllmedel i materialet. När resultaten är klara och vi känner oss nöjda, ja då är materialet färdigt att provas i en riktig produkt, till exempel stolen som jag sitter i. Jag hoppas att ni har fått en bra bild av vår kompetens och utrustning inom plastområdet.